Vad hände? Yeah. Tog oss till den här jätteglasskolan. Jag undrar vad som kommer hända med oss. Later. Kolla där. Vi är i USA. Men, vad är det då? Vi kom ganska långt trots allt. Kolla, en tår! Jag kan styra den! Detta är bara bevis till att McDonald's är bäst. Men nu ska vi ta oss till Sverige. Det kan jag fixa. Vem är du? Jag är en amerikan. Men varför pratar du svenska då? Det står tydligt på förpackningen att alla talar svenska. Aha. Då kör vi. Kolla där. 12 seconds later. Ta det lugnt, jag fångar dig. Ta det lugnt, jag fångar dig. Hej då. Då var vi framme. Vad muskelös han är. Nej, han är muskelfull. Muskellös. Meanwhile. Tja, det verkar som din hjälte inte kom, så jag måste tyvärr döda dig. Jag tror inte att du har räddat Sverige eller någonting. Du måste komma förbi mig först. Vad? Varför tittar du på mig sådär? 20 minutes later. Och nu ska vi göra något som vi borde ha gjort för länge sedan. Vi drar till donken! Slut!